I alla fall, jag är mattelärare på Rudbeck och det du hör i bakgrunden är te som jag häller upp, för jag tycker om te. Det är inte så gott. Vi håller på att titta på T82 och T83 och grafritande räknare, och den här gången tänkte jag att vi skulle kolla närmare på hur man kan ändra eller var någonstans, vilken del av det här stora talplanet, x- och y-planet som vi zoomar in på, som vi tittar på när vi kollar på funktioner. Vanligtvis så är det, jag vet inte, från plus, minus 10 eller något sådär. Vi hade tidigare någon funktion som såg ut som 5 minus en femtedels x eller något sånt här. Så här. Den ska vi inte ha längre. Nu ska vi kolla på en annan. Då kan man antingen trycka på clear för att ta bort den funktionen. Eller så kan man låta den vara kvar. Och flyttar markören till det här lika med tecknet och trycka enter. Om inte lika med tecknet är markerat här uppe, så kommer funktionen inte skrivas ut. Det kan vi se här. Ingen funktion. Tillbaka hit, trycker enter så att lika med tecknet är markerat. En funktion. Här. Jättepraktiskt. Nu så ska vi ta en liten mer skum funktion än den här. Vi ska nämligen ta funktionen x upphöjt med x. Den är ganska oväntad, eller så här, och ganska jobbig att räkna med, kan jag säga. Lösa ekvationen med x upphöjt med x är jättejobbigt om det är algebraiskt. Grafar vi upp den här, den ser ut så här tydligen. Aha. Tar vi kör trace på den här, så har vi, när x är 0 så har vi tydligen inget y-värde, och när x är minus någonting så har vi inget y-värde heller, och det är alldeles riktigt. Så kan man inte ha det. Det fungerar inte att ha negativa tal i en sån uträkning. Det står en liten 2 här uppe, det betyder att just nu följer vi y2, den andra funktionen vi har skrivit in. Man kan växla med den genom att trycka uppåt och neråt, men nu har vi bara en funktion utritad, så att vi får nöja oss med det. Ja, så går den här då från 1, när vi är uppe på 2 här någonstans, lite drygt, så har vi fått 5, nästan 5 här, och så vidare. Då kan man tycka att vi skulle vilja titta närmare på hur det ser ut här, och inte bara, liksom det här utrymmet här är helt onödigt, precis som stora vita här ute, by the way. Då trycker man på Window. Och här får man upp då gränsvärdena som används för fönstret, som man tittar på. Minsta x-värdet kan vi sätta till 0 istället för 10. Största x-värdet sätter vi till, jag vet inte, 3 kanske. Eller vi sätter 2 förresten, 2 är lättare att räkna med. X-skala, det är hur tätt de här prickarna, eller gränserna på x-axeln ska vi, kan låta den vara en etta fortfarande. Y-min kan börja på 0 och sen så går den upp till 2 upphöjt med 2, det blir 4. Y-skalan får vara 1 också. Sen finns det dessutom någon, om kör T83, en till här nere som berättar hur stora steg grafen ska ta. Step tror jag den heter. Sätt den på 1 så blir alla glada. Annars blir det en ganska hackig graf. Det går snabbare att rita, men den blir hackig. Ska vi se. Graf. Där ja. Här får vi se betydligt mer intressanta saker kring den här funktionen. Här kan vi då stega betydligt närmare om vi vill. Det finns ett par andra saker man kan göra. Om man trycker på zoom så kan man göra en zoom in och zoom out till exempel. Och det är då centrerat kring där du har markören. Zoom square gör att du får rätt proportioner i fönstret så att grafer inte blir ihoptryckta eller utdragna. Det är liksom samma skala på x- och y-axel. Kan vara bra, inte alltid användbart. Längst ner finns det rätt... Okej, om det är en T83 så finns det längst ner en användbar grej som heter typ zoom auto eller något sånt. Då försöker mina räknare räkna ut en bra fönsterdimensioner för just den grafen du håller på med just nu. Vi ska se här. Överst, zoombox kan vara ganska fiffig att känna till. Om vi trycker enter på den så kommer räknaren fråga, okej, du vill zooma in en box. Var ska den boxen gå då? Ja, men vi kanske vill zooma in här, okej, så jag trycker enter där. Då har vi ett hörn, över och vänster hörnet. Och sen nedre högra hörnet. Här vill jag zooma in. Enter. Då får man grafen här istället, i det här området. Då vill jag zooma ut igen, trycker zoom, zoom out. Så. Och ännu mer ut vill jag zooma, zoom out, kan trycka på 3. Nu vill jag zooma ut, jag ser ingenting. Ja, här, zooma ut. Varför zoomar den inte ut? Det blir lite förvånad här. Ja, jag kanske är så pass långt inzoomad att jag inte märker att jag zoomar ut. Ja. Det är egentligen det. Den här window-knappen är bra. Om du vet vad du har för
gränser du är intresserad av. Du vill kolla en funktion från 0 till 10 eller från minus 5 till plus 5 eller något sånt. Då kan du skriva in det här. Att du är intresserad av från minus 5, minus 5, det här är negativa 5 till plus 5 till exempel. Och så har vi en givare från 0 till säg 10, whatever. Det var det. Så hanterar man liksom fönstret här när man läser grafer. I nästa video ska vi kolla hur man kan få fram tabeller. Det är inte alls så dumt. Så att man kan läsa av grafvärden, funktionsvärden för olika x-värden på ett smidigt sätt. Vi ses där. Hej då!